byggdes i Oskarshamn 1877 och fick namnet Achilles och köptes så småningom utav min morfar. Och han seglade med henne många resor till Sydamerika. Och sen så tog han sig ett sabbatsår och anställde en annan sjökapten som förde fartyget ifrån Hamburg destinerat ner till Rio de Janeiro, tror jag det var. Och fartyget råkade en fruktansvärd storm i trakten utav Madeira. Den vikarierade sjökaptenen spolades över bord. Styrmannen slungades av en brottsjö mot stormasten och fick en allvarlig hjärnskakning. Och gick in sedan när han hade repat sig, gick han in och sökte nödhamn i Funchal på Madeira. Mm. Där i Funchal, nu var det ju portugiser, det gör väl än idag. Och de trodde att besättningen hade mördat eller kastat kaptenen över bord. Mm. Så de sattes i fängelse. Mycket. Ja. Och så småningom i alla fall så fick ju min morfar då per telegram reda på det här. Han var hemma här i Oskarshamn. Och han så att säga fritog dem och sa att han hade ingen krav eller ingen, kunde inte anklaga dem. Och han sa att de får segla vidare under styrmannens befäl och fortsätta resan ner till Rio de Janeiro. Och då ville de ge sig iväg. Då vägrade portugiserna fartyget att lämna Funchal. Ända till en dag då det hade blåst storm men mojnat på kvällen och var dimma. Nu får ni ge er iväg, sa portugiserna. Så bogserade de ut fartyget. De hade en liten ångslup. Och bogserade ut fartyg från inre hamnen. Men de hade inte kommit mer än halvvägs till sjöss. Så kastade portugiserna loss bogserkabeln. Och där låg hon i dimma. Gammal död sjö. Inget svängrum. Dåligt med vind. Och drev in i dimman emot det här. När de passerade raken och fick se den plötsligt resa sig skyhögt i dimman. Då greps de av panik och gick i livbåten allihop. Och rådde tillbaka till Funchal för att påkalla hjälp. När de kom sen på morgonen till fartyget här, då låg det fint och stiligt. Men det var fullt av folk som hade plundrat fartyget på natten. Och sjölagen sa på den tiden att ett fartyg som är övergivet av sin besättning, det är första mans egendom. Så att min morfar förlorade fartyget på det viset. Men han hade ju väl, som väl var, det var ju försäkrat, så att han fick försäkring. Så att, och sen kom då besättningen hem så småningom här till Oskarshamn och så blev det då sjörätt, vad det heter, sjöförklaringar. Och de kunde ju bevisa sin oskuld så att de frias ju allihop. Och den tavlan har min morfar målat efter ett fotografi som konsul där nere på Funchal skickade hem till honom. Fint. Där ser man vad du har fått dina anlag ifrån. Det här, det är en modell utav en brigg. Och det var en friargåva till min mormor. Det var en ung studerande i Uppsala som hade blivit kär i henne. Och han berättade i ett litet brev som han bifogade den här briggen. Att den var snidad utav ett V3 ifrån heter Vaxala torg eller någonting sånt där i Uppsala. Och att den smäckra tågvirket, det var hans eget huvudhår. Och den grövre stående tacklingen, där hade han knyckt i sin värdinnas sykorg. Och den här unge mannen då, som studerade teologi, han blev så småningom biskop. Och när jag var liten, så om jag hade varit något sån här snäll en vecka i sträck, då tog min mormor fram den här modellen
Lars, nu ska du få titta på min modell, sa han. Och det var en högtidsstund för mig. Fartyg heter Kokia var namnet. Kokia. Mm. Tack så mycket. Modellen är väl nu ja, 125 år gammal eller någonting sånt där. Jaha. Och den har renoverats utav Fritjof Lange. Och lite granna. Den hade stått för mycket i dagsljus. Jag har den alltid inlåst i ett skåp så att inte dagsljuset ska tära på den gamla smäckra tågvirket. Och det är två stycken små livbåtar också. Ja, de är uthängda. Hänger. Det talades nog om, men... Han var ju fingerfärdig. Ja, det var. Men jag tror nästan att Fritjof Lange får titta på den nya, för där är ett råd. Det är förliga märsråd som har kajat. Ja, men om du tittar på de här, det som har varit hår. Ja. Man ser ju knappt dem. Nej. Det är först nu jag upptäckte dem. Ja. Ja. Min far hade en modell, den var lite större så här, och det var ankarna utav bly, plus att besättningen, en del som var på däck, var ju också gjutna i bly. De blev som en snödriva mot slutet. Ja, det var blev vitt stoff. Man såg inte vad det var egentligen, utan var en vit hög. Men det är väl likadant med tenn, blir inte det också något vitt? Ja, det kan man vara.